får välja någon av de här två. Jag vill ha den röda. Du har bara ett försök eller två, jag vet inte. Okej. Okay. Fuckar inte det. Okej. Akta dig. Nej, lägg dig på marken. Oh, oj. Nej, vad du var dålig på det där. Ja. Nej, jag suckar bred. Nej, jag snodde hans dirtbike. Oj, den kan inte svänga. Oj. Fan ska jag få honom att ramla? Hey, you. You're finally awake.